allvarligt talat, de här spårvagn... Förlåt mig lite, förlåt mig lite. Allvarligt talat nu, vi har direkt... Vi talar på att köra här när det... Åh! Alltså, ni kommer inte tro mig, jag... Skit i det, ni kommer inte tro mig ändå. Fram med handen. Så, och så går du tillbaks och ställer dig där du kan stå. Ja! Yes! Vad roligt att du är här, tjejen. Det har blivit något fel! Allvarligt talat, vad är det som händer? Nej, men... Vänta lite, det har blivit något fel. Vad är det frågan?